Vi på Upgrade har tagit fram ren vila, vilket är en skräddarsydd blandning av riktigt effektiva ingredienser. Och Jonas, vilka är de här ingredienserna? Ja, det är till att börja med magnesiumbisglycinat. Magnesium har ju en väldigt avslappnande funktion i kroppen. Och det är ju formen bisglycinat som har ett effektivt upptag i tarmen. Därutöver så är det glycin som är en aminosyra som påverkar hjärnans signalsubstanser, bland annat den avslappnande signalsubstansen GABA. Och till sist vitamin B6 som bidrar till att reducera trötthet och utmattning. Precis. Och hur använder du ren vila? Den rekommenderade dagsdosen är ju 3 kapslar. Personligen tar jag några fler och jag tar det kvällstid innan jag går och lägger mig. Jag kan också ta ren vila efter ett träningspass. Just det.